Herr talman, efter Uppdrag gransknings mycket uppmärksammade program om den svenska transvården har fruktansvärda historier uppdagats. Barn som behandlas för könsdysfori har fått sina liv förstörda och känt sig som testkaniner. Med hänvisning till ett osäkert vetenskapligt läge och ny kunskap så tvärvände Socialstyrelsen i februari 2022. I de nya rekommendationerna förordas att pubertetshämmande behandling endast ska ges i undantagsfall. Trots detta påbörjades behandling med stopphormoner av 41 barn förra året, vilket är ungefär lika många som året innan. Behandling som i många fall är oåterkallelig. Det är uppenbart att Socialstyrelsens nya rekommendationer inte följs. Jag vill därför fråga sjukvårdsministern, kommer ministern agera för att förhindra att barn utsätts för experiment och allvarliga risker inom transvården? Tack, statsrådet Acko Ankarberg Johansson, Kristdemokraterna. Tack, herr talman, och tack ledamoten för en viktig fråga. Därför att alla som söker vård ska alltid veta att man bemöts korrekt och respektfullt, men också att man möter en trygg och säker vård i alla situationer. Också när man söker för könsdysfori. Och därför har vi ju regler som omgärdar det här också kopplade till ålder. Låt mig ändå få nämna dem i sammanhanget så att man får det i sitt sammanhang. Att det är inte tillåtet att genomföra könsbekräftande vård i form av kirurgiska ingrepp om man är under 18 år. Och detsamma gäller just vad det gäller hormonbehandling om det inte finns något alldeles särskilt undantagsfall för att göra det. Det är också när det gäller avlägsnande av könskörtlar så är ju åldersgränsen 23 år. Så de här gränserna är framtagna utifrån medicinsk vetenskap och erfarenhet. Därför att det ger en trygghet till patienten att när jag söker vård, det är rekommenderad vård, så vet jag också att det sker på ett säkert sätt. Det som uppdagas i media är något som ska följas upp av våra tillsynsmyndighet och IVO. Jag återkommer gärna till det strax. Tack, Angelica Lundberg. Herr talman, antalet fall av könsdysfori har ju ökat och flertalet har även andra psykiatriska diagnoser. Och istället för att behandla barn med stopphormoner och kirurgiska ingrepp som faktiskt sker trots de här åldersgränserna så måste ju behandling för att stärka det psykiska måendet sättas in. I det fallet någon med svår anorexia till exempel inte känner sig bekväm med sin kropp så är det självklart att vården inte opererar bort ett revben. Delar ministern uppfattningen att psykologisk behandling ska vara den primära insatsen vid könsdysfori? Tack, statsrådet. Tack så mycket, herr talman. Tack ledamoten. Tack för möjligheten att komplettera. Det sista rakt på. Det är aldrig politiker som ska bestämma medicinska insatser. Det ska alltid göra utan medicinskt utbildad personal i alla lägen. När det gäller den första frågan så är det ju nödvändigt att vi använder våra tillsynsmyndigheter. IVO är den myndighet vi har för att tillsyna vården. Då och då så löper de i kritik därför att de är för skarpa och för tydliga. Jag tycker att de gör alldeles rätt som använder hela sin verktygslåda. Sen har vi ett sätt att hantera det. Man kan också komma med synpunkter på tillsynen förstås och den hanteras ju rättsligt på det viset. Men det är nödvändigt med en tillsyn som fungerar i alla lägen.